Ja, där är ni. Det var Ernst Billgren det, live in person som man brukar säga från Antikmässan. Ni möter honom strax igen. Malens musikgäst är det dags för igen. Han är sprungen ur en riktig musikfamilj han. Carl Norén har spelat med sin lillebror Victor i Sugar Plum Fairy och storbror är med i Mando Diao. Nu gör han solodebut. Här är Carl Norén med band. Misery, I wanna feel the heat burning.